Den tredje ska handla om behövs facket. Behövs facket idag? Facket har gjort en jättestor nytta, det tycker liksom alla. Fackföreningsrörelsen i Sverige har varit till gagn för vårt land. Det tycker i princip alla. Det var bra att det fanns, att man organiserade sig. Det har varit till nytta, men idag lever vi liksom i en annan tid. En annan värld. Och det är ju liksom sant. Båda påstående. Dels att facket har gjort mycket nytta. Och dels att vi lever i en annan tid. Det är också sant. Men betyder det att facket inte skulle behövas? Då måste man väl tänka ett snäpp till. Börja med att gå tillbaks 100-150 år i tiden. Till tiden innan vi hade fackföreningar i Sverige. Hur var det då? Var det bra eller var det dåligt? Vi vet alla hur det såg ut, eller hur? Det var för jävligt. Vi kunde inte försörja våra familjer. Vi kunde inte skapa oss ett drägligt liv. Vi står i diken och bockar så ryggkotorna knakar. Den utav oss som är beredd att sälja sig till sämst lön, sämst villkor får jobbet. Det är usel, riktigt usel. Typiskt. Då kommer det ut någon gubbe från LO och börjar prata om fackföreningsrörelsen. Och vips är de 100 år tillbaks i tiden. 150 år. Facket kör bara gamla grejer. Ni måste komma med något nytt. Ska vi ta något nytt? Ska vi ta ur det idag? Idag lever vi i en internationell ekonomi där företagen är worldwide. Samma företag som finns här finns ofta verksamma över hela världen. De uppträder inte alltid i eget bolagsnamn, men de styr och ställer via bolagskoncerner. De kan ha huvudkontoret i Stockholm, London, New York, New Delhi, Peking, whatever. De finns över hela världen. De styr och ställer. Så ser det ut, eller hur? Hur behandlar dessa företag sådana som oss i länder där fackföreningsrörelsen är svag? Hur ser det ut? Nu frågar inte jag hur det var för 150 år sedan. Jag frågar om hur det är idag. För något år sedan åkte Uppdrag granskning ner till Indien och tittade på indiska textilarbetare. Hur hade de det? På fabrikerna i Indien? De stod i syrebad och blandade färg för att kunna producera billiga tyger. De överlever i produktionen 3-5 år. Vad händer sen? Det är slut. Varför behandlar de Indien på det sättet? Vi måste ju fråga oss det. Varför? Kina. I Kina har det växt upp enorma områden av ekonomiska frizoner. Enorma, gigantiska områden. Kina? Hallå, är inte det en diktatur? Gör man affärer med diktaturen nu för tiden? Who cares? Det är ingen som pratar om det överhuvudtaget. Det är business som gäller idag. Making money. Alla gör affärer med Kina. Jag ser en ung kinesisk familj som bor och arbetar på en ekonomisk frizon. De bor och arbetar där. Hela året. Så får de ledigt en vecka. En vecka. Då skyndar de sig därifrån, för då vill de hem till sin hemby som ligger 100 mil därifrån. För där hemma, där har de sin 4-åriga dotter. Vad är det för liv? Kineserna har fått det bättre. Vad är det för liv att inte få leva sitt liv tillsammans med sina barn? Varför behandlar de kineser på det sättet? Indien, Pakistan, Burma, whatever. Det är samma bolag. Det är samma kapitalister. Kom ihåg. Det finns inget gott i kapitalism. Vad är det som har fått oss att tro det? Någon sa, någon citerade att kapitalismen är en usel herre men kan vara en effektiv tjänare. Se till att ha kontroll. Vad är det som gör att bolagen utnyttjar människor så grovt där och uppträder annorlunda när de kommer hit? För det gör de ju. Vad är det som gör det? Ja, när man träffar det blir man ju övertygad om att det är våra trevliga sätt som gör att kapitalisterna mjuknar. Förlitar inte på den. Det är inte de 4 årstiderna, det är inte den klara luften. Vad är det då? Det är en stark fackföreningsrörelse i fungerande demokrati. Ursäkta, ska det vara så jävla svårt att det är begripligt för människor? Det som skiljer oss ifrån dem som vi läser om i tidningen, ser på i tv varenda dag. Det är en stark fackföreningsrörelse i fungerande demokrati. Så länge vi klarar av att hålla om stången så har vi en möjlighet. Så att komma och säga att fackföreningsrörelsen inte behövs. Vad var det vi kom på en gång i tiden? Idén med facken. Jo, vi kom ju på det på den marknad där vi säljer vårt arbete. Där finns det bara 2 aktörer. Köpare och säljare av arbetskraft. Kapitalisterna vi. Kapitalisterna anställer oss för att det är lönsamt. De är ju helt beroende av oss. Det var ju det vi kom på. Om vi inte står där i dikerna. Om vi inte bockar och tar vilket skitjobb som helst. De behöver ju oss. Om vi träffas. Om vi pratar ihop oss. Om vi bestämmer priset på vårt arbete.
måste de inte betala då? Om ingen utav oss säljer oss för billigare penning, måste de inte betala det vi begär? Det är ju fackföreningsrörelsen. Det fackliga löftet är formulerat på senare år, men det de kom på en gång i tiden, det var just detta. Vi lovar att försöka att aldrig någonsin under några omständigheter sälja vårt arbete till lägre lön, till sämre förutsättningar än det vi nu lovar varandra. Vi lovar varandra detta är den djupa insikten om att om vi alla håller detta löfte så måste arbetsgivaren betala. Vi är en lönekartell. Vi är en lönekartell. Vi bestämmer priset på arbetsmarknaden. Så länge vi klarar av det så har vi en möjlighet. Men hur fungerar en marknad? Vad är själva förutsättningen för att en marknad fungerar? Kom ihåg den här principen. Det gäller nämligen alla marknader oavsett form. Det gäller idrott, det gäller arbetsmarknad, det gäller kapitalistiska varor eller tjänstemarknad. Samma princip. Tydliga regler, kontroll av reglerna, sanktioner mot den som bryter. En helt avgörande marknadsprincip. Avreglerade marknader som fungerar. Det är ju trams. Det är marknadsliberalt trams. Det finns inga fungerande marknader avreglerat. Vilka regler man har kan diskuteras. Vilken typ av kontroll man ska ha kan diskuteras. Och vilka sanktionsmöjligheter. Men att inte ha några regler, det är trams att tro att det kommer att funka. Och det är nu jag ska ta ett fotbollsexempel för att exemplifiera detta. Känner ni någon fotbollsspelare? Håll er borta från dem. Kraftigt underbegåvade personer som håller på med fotboll. Fotbollsspelare är ofta ganska bra på fotboll. Och det är liksom själva idén, det fattar väl jag med, att det är liksom bollspelarna som är poängen. Men marknadsprincipen fattar de uppenbarligen väldigt, väldigt lite utav. Jag tror nämligen att det är som för. Om de har kommit upp en bit i ålder och i seriesystem och ska springa ut och spela en fotbollsmatch, så de som gör det, de kan reglerna. De vet att det är hörner, det är frisparkar, det är offside, det är målvakten som får ta bollen med händerna om det inte är frågan om ett inkast. Det är ett tydligt regelverk som gäller på fotbollsplan. Det är tydliga regler. Det är två linjemän, det är en domare som kontrollerar att reglerna följs. Det är domarens sak att blåsa i pipan när han eller hon anser att någon har brutit mot reglerna. Tydligt. Har ni sett någon fotbollsspelare som förstår någonting när domaren blåser i pipan? Hela tiden, tjafs, halva laget, fram till domaren. Helst så ska man ställa sig sånt framför domaren och tala om vad man tyckte om det här jävla domslutet så salivet bara sprutar av en. Hela tiden. Det är domaren gör sitt jobb och det är ändå tjafs och gnäll. Ja, men de tänkte sig inte för. Det var liksom adrenalin och kamplust och fokus på matchen. Så de glömde av sig. Ja, okej då. Vi ursäktar spelarna för en stund. Vad finns det då för ursäkt till de här fotbollsälskarna på läktaren? Som skriker ut sin glädje över sporten och domarjävlar. Hur tror de att den här matchen skulle kunna genomföras om det inte fanns några regler? Om det inte var några kontrollerade? Om de som är där för att kontrollera inte hade möjlighet att vidta sanktioner? Är det någon som tror att det skulle funka? Nej, tänkte inte på det. Vad skiljer en fotbollsmatch från arbetsmarknaden? Det är samma princip. Regelverket på arbetsmarknaden är kollektivavtalen. Parterna på arbetsmarknaden ska kontrollera att kollektivavtalen följs. Vi ska vidta sanktioner mot de som fuskar. Facket vidtar inte sanktioner mot de som följer reglerna. Vi vidtar sanktioner mot de som försöker fuska. Men kom ihåg, vi har domarens uppgift. Folk fattar inte. De ser inte vikten utav det. Jag vet inte om ni någon har suttit hemma med kompisarna. Titta på engelsk fotboll. Att inte ni sitter och skriker framför tvn, det förstår jag ju. Men era kompisar. Nej, det var fan inte offside. Jag såg en undersökning när man tittade på att var offside när de vinkade av linjemännen. Hade de rätt eller fel? 98% rätt. De har i princip alltid rätt när de vinkar av. Och det är alltid protester. För folk fattar inte hur viktigt den här marknadsprincipen är. Och kom ihåg, vi har domarens uppgift. Folk förstår inte. Den svenska arbetsmarknadsmodellen bygger på att parterna ska reglera lön- och anställningsvillkor. Vilka är parterna på svensk arbetsmarknad? Arbetstagarnas och arbetsgivarnas organisationer. Vi ska tillsammans se till att det är schyssta villkor på svensk arbetsmarknad. Eller hur? Det var en uppgift. Ska vi gå igenom de konflikter som arbetsgivarnas organisationer har tagit de 20 senaste åren för schyssta villkor på svenska arbetsmarknaden? Ska vi göra det? Ja, det vore klart. Varför hjälper de inte till? Vi har två domarsystem i Sverige. Parterna ska tillsammans se till att det är schyssta lön- och anställningsvillkor och schyssta regler på svensk arbetsmarknad. Varför tar de inte de här konflikterna? Varför gör de inte det? De är kapitalister.
De gör avtal med oss för att det är lönsamt. De tjänar pengar. Tror de inte om något? Jag ska visa att de är på väg bort ifrån den här samförståndsandan. Jag ska ta två konflikter på svensk arbetsmarknad som har haft stor betydelse. Det finns säkert fler, men jag ska använda två stycken. Innan jag ger mig in i den här diskussionen så vill jag nämna två fartyg som har betydelse på svensk arbetsmarknad. Det första fartyget är Britannia. Det är ett fartyg som anlöper svensk hamn med det namnet då, som har filippins personal. De kommer i början av 1990-talet. Svensk fackföreningsrörelse kräver då att de här personalen på båten ska ha svensk avtal. Svensk lagstiftning visar sig då inte räcka till för att tvinga undan det här kollektivavtalet. Efter det ändras svensk lagstiftning, och det är det som har varit Lex Britannia, och det betyder korthet: i Sverige gäller svenska kollektivavtal. Punkt. Du är välkommen hit. Absolut. Men följ våra regler. Spelar det ingen roll vad du har för papper med det, vem som har skrivit på, om det är kungen eller mamma eller vem det är. I Sverige gäller svenska kollektivavtal. Det är Lex Britannia. Det andra fartyget, det är Amalthea. Amalthea sprängs i Malmö hamn. Anton Nilsson, Algot och Alfred, de andra två unga männen, spränger fartyget. Jag har förmån att träffa Anton Nilsson vid ett par tillfällen när han var i livet. Och han säger då att vår avsikt var aldrig att döda någon. Det var inte det. Men det var en som dog. Det var ett antal som skadades. Men vi var ju tvungna, säger han. Vi var ju tvungna att tala om för dem. Strejkbrytarna på båten. Ni kan inte komma in. Ni får inte komma hit och sälja er för billiga pengar. Ni får inte komma hit och bryta solidariteten. Det är det enda krav vi har, eller enda vapen vi har, är solidariteten. Ni måste ta samma betalning, annars går vi under. Fackföreningsrörelsen är en lönekartell.